Hej igen! Nu sitter vi här med vårt lite mer snyggare, i min mening, JavaScript. Och frågan är liksom, okej, det funkar ju, men hur snyggt är det? Så jag tänkte ta lite hjälp av en extern webbtjänst. Jag tänker ta en kopia på all den koden. Och så tänker jag dumpa in den i ett valideringsverktyg som heter JSHint. Och det hjälper oss med kodkvalitet. Det har koll på sånt som kanske funkar men ändå är bekymmersamt. Så jag tänker ta och kopiera in all min kod här. Och köra den i JSHint och se vad den säger. Missing semikolon, en varning på rad 38, säger den. Ja. Det är klart att jag pratade ju så mycket om semikolon innan. Det är klart att det är bäst att vi avslutar. Annars blir det dumt. Sådär. En variabel som inte är använd. Ja, det är klart. Varför ska man ha en variabel när man inte använder den? Men den får vara kvar där så länge. Ja, men det blir väl bra, va? Vi nöjer oss med det. Det finns också en variant på JavaScript som tolkas lite mer hårt. Så om vi lägger till den här strängen bara rakt upp och ner längst upp så kommer våra JavaScript att tolkas lite hårdare. I den här JSHint var det ingen större skillnad. Men det är ett bättre, mer ordningsamt sätt att använda våra JavaScript. Om vi inte har den så kan vi ta vissa svängar runt, liksom cut the corner, ta en liten genväga. Men just strikt säger att vi tänker använda oss av en mer striktare programmeringssätt i vårt JavaScript-kod. Så vi slänger in den också. Och fortfarande ingenting att klaga på här. Det är förvånansvärt. Jag tar och kopierar det och lägger tillbaka det i min fil här nu. Nu har jag just strikt här. Tabbarna var inte så bra. Så. Lägger bara dubbelkolla så att min sida inte gick sönder bara för jag gjorde på det viset. Men, nej det gjorde den inte. Det ser bra ut. Så, JSHint. Kom ihåg det. Använd det för att debugga dina JavaScript. Program kodmässigt så att de är korrekt skrivna utifrån kodkvalitet. Ja men det är bra, kör vi på. Glöm inte JSHint nu.